I regel så använder jag alltid kil när jag fäller träd. Men på mindre träd som är cirka 20 cm i brösthöjd, där använder jag trampjärnet. Så vi gillar inte trädet lutar bakåt, alltså mot fällriktningen. Då använder jag kil också. Jag tänkte visa på den här tålgranen bakom hur jag använder trampjärnet. I vanlig ordning börjar jag med att stamkvista och röja upp runt trädet och sedan göra ett riktskär. Sen kommer jag göra ett instick genom trädet. Så svärdet går igenom trädet bakom brytmånen. Sen drar jag tillbaks svärdet och går hela vägen ut bakåt. Då blir det kvar en liten kil här som är osågad. Vilket hindrar att trädet kan gå bakåt. Och så sätter jag i trampjärnet och sågar av den där lilla träkilen som är kvar. Och sedan så trampar jag på trampjärnet och trädet faller. Trädet föll inte som jag trodde, för jag tog i en gren upp i toppen. Så nu får jag försöka få ner den då. Jag har tyvärr inga vändband eller någonting med mig, så det här blir lite knepigt. Jag fick som sagt inga grejer med mig för fastfällning. Varken vändband eller större brytjärn. Utan
jag får helt enkelt såga till en massa vedbit och såga upp ett hål i stammen och sätta i den och så vrida ner trädet. Men först såga av brytmån och spara på den sida som trädet ska rulla ner på. Ja, det där gick ju bra till slut. Så det är också en teknik man kan använda. Att man tar en liten toppbit, sågar upp ett hål i stammen, sätter in toppbiten och vrider ner trädet. Barkborrefälla. Färskt virke som man lämnar i skogen den här tiden när
barkborrarnas svärmar. De angrips av barkborre. Och när de har krypit in i trädet, man ser de här spånorna. Här är alltså fullt. Då är det dags att dra ut dem ur skogen. Då får man med sig barkborrarna ut. Mm.